Applåder, gott folk. Kan vi få hur många? 9000. Åh, herregud, han fortsätter ju. 9300. Kan vi få 9480 tummar? Det hade förmodligen inte. Det hade varit lite roligt dock om man kunde få det. Men skitvaksamma. Gott folk, välkomna ska ni vara. Skit i mina händer, jag vet inte varför jag gör så här. Gott folk, välkomna ska ni vara till... Gott folk, välkomna ska ni vara till ett helt nytt avsnitt utav Happy Room. Tänker ni sig, varför gör han så här? Jo, därför att det Happy Room är, står på skärmen. Skitsaksamma, välkomna ska ni vara i alla fall. Och idag, vi måste ju naturligtvis läsa upp dagens kommentar. Och den... Dagens kommentar är från Lollo08. Det var ju flera stycken som skrev så. Det var ju inte bara Lollo, men testa att lägga minor över hela rummet. Det lägger vi en tumme upp på, för det ska vi faktiskt testa idag. Och gott folk, man måste uppgradera på en knapp här. Så se ifall vi har någon uppgraderingsmöjlighet. Vänta nu, bomba, la bomba. Det har jag redan gjort ju. Med den här bombuppgraderingen här så kan man tydligen sätta bomber på hela rummet. Och anledningen till att jag ska testa det var för att jag skulle få x antal tusen i points här. Men nu har jag ingen sån mätare, så att det spelar egentligen inte så stor roll. Jag tänkte att vi skulle ta och testa det ändå. Ser ni här nu att jag kan sätta bomber överallt? Och inte bara på golv och sida som det var förut. Jag funderar på om man ska sätta ut alla man äger och har här. Oh my god, det här är ju bara barnsligt dumt. Sen borde man nästan ha någon... Oj. Sen borde man nästan ha någon sån här rackare, va? Så att om det skulle skita sig att han skulle studsa runt, så får han nästan... Så. Tänker att det blir bra, så sätter vi en rackare där också. Så. Nej, det gick inte. Hopp, då sätter vi flera bomber där, because why not? Så. Jag har ju ändå lite cash money kvar här. Det här var det sjukaste jag har med om. Okej. Dagens kommentar, gott folk, är OP. Jag tror att dagens kommentar kommer göra så att vi får rekord. Nej! Åh, din lille gubbjäkel. Vi hade fått rekord här, gott folk. Om inte... Vi kanske ska göra så här då. Vi hade fått rekord här om inte den här gubben hade varit så förbannad dum i huvudet. 100% att vi hade. Så. Jag säger då det. Kolla på poängen. 4100. Kolla på poängen, gott folk. Ja. Rekord incoming. Bam! Rätt upp på alla bomberna. Jag säger då det. Det var nära att vi inte fick rekord där. Men rekordet är vårat. 8871. Det här blir bra tumnagel, gott folk. Wow! Okej, vi skiter i tumnagen. Det blir inte alls så bra. Throw a dummy 15 meter sweet a shield. Det var den jag försökte med sist gång. A dummy traveled on a fish ended up in a guillotine. Den rackaren måste vi göra. Men där har ni i alla fall dagens kommentar, gott folk. Sett bomber överallt. Och nu känner jag att jag har gjort det. Så nu ska jag ta den här. Fiskrackaren här. Och man ska tydligen ända upp i en guillotine. Så då gör vi så. Vi sätter ut lite giljotines överallt här. Nej, vänta nu. Det kan vi inte flytta på. Vi flyttar på er. Så tänker jag att det här blir bra. Så, färdigt. Nu gör vi det här. Underbart. Nej, men vadå? Hallå, team. Vad fan hände där? Skärp dig. Alltså, jag var ju i giljotin. Jag till och med fick poängen där. Ish. Vad hände där då? Ja! Ja då! Den satt den. Färdigt och klart. Deal 3000 damage with a fish. Jag känner att de här, dagens såna här känns inte jättesvåra, gör de det? Jag vet inte varför de här är olika upp och ner, och jag skiter egentligen riktigt bara att jag får poäng. Får jag poäng så är jag nöjd, du vet. Så. 3000 damage bör ju inte vara så svårt med fisken, kan jag tycka. De kom ju ut igen ju. Det hade jag missat helt och hållet. Nej, sluta med det där. Vad dumt. Vänta nu. Nu ska vi se. Ja, det är åt vilket håll de åker, ja. Då vill jag ju inte ha några som pekar neråt. För skiter vi det. Ta bort dem här nu. Jag vill att de ska bara peka. Ut med alla uppåtfiskar nu. Så. För om de pekar åt vänster och höger så flyger de ju inte uppåt, eller hur? Kolla nu. Kolla vad enkelt vi får poäng här nu. Deal 3000 damage with a fish!
Kan vi få en slow clap? För Whippet och hans fiskar. Fiskarmen. Whippet-armen och fiskar. Nej, skitsaksamma. Vi skiter. Det var ingen bra fiskarmen. Sluta hoppa nu. Så, färdigt gott folk. Kan vi få en... Kan vi få en stor tumme upp? Vi satsar ju på 3,500 tummar på den här videon. Oh, så är det faktiskt. Tear off a body part with a magic wand. Har vi ens fått en magic wand? Nej, det har vi inte. Där är magic wanden. Throw a dummy 15 meters with a shield. Den har vi i och för sig inte gjort. A goblin tore off a part of a dummy. 8 upside down goblins. Jag tror att det var den vi skulle testa på sist gången. Så sket vi det. Var det inte så? Jag måste lägga... Vi lägger dem på fiskar där. För fiskar alltid nice. Så. Färdig. Upside down goblins. Nu vet inte jag... Vänta, vad var den här gjorde egentligen? Det var det dumma, så jag sätter det med typ. Det är ingenting med det. Goblin försvinn. Jag tror vi får göra en liten sån här rackare. Rätt ur portalen där. Och sen flyger han rätt ur portalen där. Och då eventuellt kanske de här goblinsarna... där har vi dem. Då kanske de blir lite vilda och tussiga. Och flyger efter, tänker jag då. Vad tror vi om det? Och sen kan vi göra så här, bara för att han ska komma tillbaka igen då. Så kan vi sätta ut ett gäng med såna här rackare. Vänta, vi får sätta dem längst bort, tror jag. Så. Ah! Det får inte plats! Vi tar samma. Vi gör så här. Så. Så sätter vi ut ett gäng med goblinsar. Hur många goblinsar har vi råd med här nu då? Vi har faktiskt råd med ett par goblinsar till här. Det här känns inte jättesvårt, gott folk. Så. 8 stycken upside down goblins. Vänta nu. What? Vad hände där? Jag fick slow motion på någonting. Och så sjukt mycket damage jag gör. Vad händer? På bara goblinsar. Rätt ner på 12. Okej, och där är det slut, eller? Kolla på de små goblinsarna. Titt på dem som har rackat. Jag kommer slå rekord här. Gör era damage nu. Slå rekord. Det var nästan så att vi fick wanden där, gott folk. Men jag fattar inte den här. 8 upside down goblins. Detonate 50 mines while a dummy is on a maze. Detonate 50 mines while a dummy is on a maze. Kan det här funka ens? Jag vet inte. Vi testar. Jag tänker att han ska ta med alla bomberna. Förstår du vad jag menar? Han ska ta med alla bomberna hit. Nej! Det var nästan gott folk. Men jäklar, vad... vänta nu, måste vi göra så här kanske? För det kändes som att han... det kändes som att de här sprängdes bra mycket snabbare än vad... Det var ju inte tanken att de skulle sprängas så snabbt. Så jag tänker så här. Undrar om det är en och samma maze han måste sitta på. Eller om det är flera. Okej, okay, det där var riktigt dumt. Shit. Vänta du, det kanske... Ah nej! Alltså det hade ju... Vänta nu, vi får tänka till här nu. Han ska... Problemet med bomberna är ju att han flyger var som helst med dem. Men om vi gör så här. Vi tar bort dem som är i bön här. Gott folk, jag tror vi har detta här. Vi gör så här och så sätter vi en maze här nere. För då måste han ju nästan ramla ner sen, eller hur? Och sen sätter vi ut lite mer bomber för att nu saknas det bomber här, gott folk. Jesus! Oh shit! Oh, det var nästan rekord också. Vänta, om vi sätter den. Ner då. Ner. Så ja. Rätt bort! Ja då! Rekord! Rekord! Nej, jag vill... det är 4 stycken som inte kommer med här. Den här, den och den kommer inte med. Om vi gör så att vi sätter dem här. Wow. De där kommer inte med nu heller. Vad dumt det blev. Åh, jäklar vad många som inte kom med! Oj. Oops. Vänta nu. Det var mängder som inte kom med nu bara för att...
Vi får ta och tänka till dit här, tror jag. Sätta dem här uppe. Så. Galenskap! Nej, men din dumme... Din för... Goddammit! Undrar varför det är lite random på vilka bomber som... nu kör vi. Galenskap! Nej! Ner! Ja, okej då. Oh, det här kan vara rekord! Ner! Ta alla bomberna med dig! Kom igen då! Applåder, gott folk! Kan vi få hur många? 9000! Åh, herregud, han fortsätter ju. 9300! Ja, vänta, det här har slutat inte än. Vad är det här för någonting? En rallybil? Kan vi få den också? Det har varit riktigt, riktigt nice faktiskt. Det har varit riktigt nice om vi kunde få den här också. Nej, nej, nej! Ah, ja, skitsak samma. Gott folk, 9480 fick vi där. Det är ett stabilt... Kan vi få 9480 dummar? Det hade... Förmodligen inte. Det hade varit lite roligt dock om man kunde få det. Men skitsak samma. Så, nytt rekord. Då fick vi 64 spänn för det. Vad har vi nu då? 10 seconds of damage to a dummy from a magic wand. Det är klart att vi ska testa de nya magic wand. Archmage. Jag spelar ju ändå trots allt mage i World of Warcraft, gott folk. Här har vi den. Okej. Jag vet inte, måste man... Nej, man måste nog sätta... Vänta nu, man måste nog sätta den på väggen. Ja, just det. På det ser det där. Åh, vad dum jag är. Om vi gör så här då. Den här har vi faktiskt gjort förut, gott folk. Vi har gjort något liknande i alla fall. Och så sätter vi han på en maze här, typ. Vet ni vad vi gör så? Vi gör så här först. Portal rätt ner. Portal rätt dit. Så, typ. Sen fastnar han på en maze här kanske någonstans. Typ så här. Maze. Och när han ramlar ner här, då vill vi att han ska gå tillbaks ner i portalen, eller hur? Tio sekunder, gott folk. Vad är det här för slow motion? Åh, oh, Terra Body! Vänta. Vi fick en. Okej, stopp. Vi fick en här. Tear a body part off med magic wanden. Men 10 sekunder of damage har vi inte gjort än. Kan det vara så att vi behöver sätta ut mer maces så att när han ramlar ner. Typ så här. Det här är garanti, gott folk. Det här får vi nu. Kom igen! Nej! Det här borde gå, eller? Kom igen då! Nej! Oh, de är för nära varandra. Jag tror vi får göra så här. Bort med den här skiten. Kom igen, skynda. Mer damage, så ja. Kolla! Gott folk. 10 sekunder var ju rätt lätt, eller hur? Det handlar ju bara om att använda huvudet, va? The head, som vi brukar säga på svenska. Du behöver låsa upp wheelen här. Throw a dummy 15 minutes with a shield. Den har vi försökt. Deal 3000 damage with a magic wand while a dummy is on a wheel. Vi har ju inte wheelen än. 8 upside down goblins dock. They can do flips. Hur gör de det dock? Är det så här att man måste lura? Kan om goblins går på de här, hoppar de då? Hoppar de då? Om goblins går på de här, flyger de då? Eller hur funkar det? Vi testar. Vänta nu. Om de ramlar... Nej, vänta nu. Jag har ingen aning. Vart kommer de ut någonstans? Jaha, de skjuts ut. De skjuts ut. Så om vi sätter sådana på hela backen, kommer de hoppa då, eller? Det vet ju inte jag. Det vet kanske ni. Nej, det hände inte ett skit faktiskt. Upside down goblins. Vad fan snackar de om när de säger upside down goblins? Hur menar de då, du vet? Ha? Jag vet inte, funkar.
Åh, jäklar vad damage jag gör, gott folk! Kan vi få wheelen? Hej! Kan vi få wheelen? Jul, gott folk! Nu var det jul här i vårt hus. Tom Goblins, de hoppar och stäbar våran docka. Nice. Nytt rekord. Tackar vi för den. Upside down goblins. Vänta nu. Måste de ner i en portal då, eller? Vad har vi här som kan... Vi måste bara kolla hur det här hjulet funkar. Där goblins dock. Du vet. Upside down. Visst, absolut. Vi säger så. Nej, det är inga upside down goblins här inte. Jo, det är. De bannar mig. Hej! De är upp och ner, gott folk! Det var det dummaste jag sett. Ja, det funkar i alla fall. Jag är nöjd. Vadå stuck to the ceiling? Ja, vänta nu. Den här. Måste det vara i samma svep eller? Det tror jag inte. Om vi till exempel gör så här. Kolla nu, gott folk. Kolla riktigt, riktigt noga nu. Vart har vi dig då? Högaffel, är det ni eller? Om jag tänker så här. Så här. Och då tänker jag så här. Då måste ju den fastna här, eller hur? Men hur gör vi damage på de här då? Är det med wand eller? Jag tänker att den borde ju... Åh nej! Kan ju inte. Jag får sätta dem så här. Har vi någon mer wand där eller? Nej men sluta nu! Så. Tanken är att jag ska göra så mycket som skada som möjligt. Den sitter fast i taket, eller hur? Den når inte så långt den här. Vi behöver någonting som når långt. Vänta nu, goblinsarna når ju ganska långt. De kan ju få göra skada när han sitter fast där uppe. Spelar ju ingen roll, eller hur? Upp, sitt fast! Det här var ju... Kolla på skadan dock! Okej. Frågan är ju nu då... Hur man får han till... Vadå stack och tog det ceiling? Han var ju stack tog det ceiling. No escape deal 8000 damage. Skitsaksamma, den får vi vänta med. Okej. Det var ganska nice. Bort med de här. Och så kan vi sätta fast ett wheel här istället. Det där är lite konstigt, för det här är ju hjul. Och här står det så här, use up... Jaha, use up a wheel. Oh my god. Jag ska bara testa en sista sak åt folk, sen ska jag släppa iväg er så att ni får gå till skolan. Eller ja, vart ni nu, ni kanske jobbar, jag vet inte. Nu så slipper ni vara här i alla fall. Ge mig hjulet! Så. Nej, det, fan också. Det blir bara dumt åt folk. Bort med de här skitgrejerna här. Och gå åt sidan då. Där ja, nu är han stack på en wheel. 3000 damage med en wand. Nej! Ja! Ja! 3000 damage gott folk. Kolla här nu. Vi ökar den här. 2 nya achievements unlocked. Så vi stoppar den där, gott folk, för jag är lite nöjd med det jag har åstadkommit idag. Det här är en sån här dag då vi åstadkommer skitmycket, trots att det inte har gått så lång tid. Ja, det har gått i och för sig jäkla lång tid. Gud, vad länge jag spelar in. Varför gör jag det? Gott folk! Glöm inte att lämna en fet tumme upp, kommentera, prenumerera och skriv en dagens kommentar. Så att, ja, skriv en kommentar så att ni också kan bli dagens kommentar. Så ses vi i nästa avsnitt. Ha det bra! Hej då!